heter Johan Falk, matte-fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa Student Matrix 3 som snart är på gång. Det här är en första version beta 1. Den är inte färdig ännu, men det går att använda. Så om du är nyfiken kan du testa att göra det. I så fall går det till tinyurl.com/studentmatrix-3-0-beta1. Så hamnar du på det här kalkylbladet som innehåller lite skript och grejer. Det här blir du tvungen att göra en kopia av, file, make copy, så att du kan redigera i det. Och då kommer du behöva godkänna skriptet så att det kan göra saker i ditt kalkylblad och med dina grejer, filer och allt vad det är. Student Matrix 3 håller på att jobba på, det ska bli mycket smidigare att använda. Allt är inte putsat ännu, verkligen inte, och jag vill ha bättre möjligheter att se version, vilken version man jobbar med, ha dependencies och liksom säga att du måste uppdatera till den här nya versionen när det kommer sådana saker. Men allt är inte på plats ännu. I alla fall, så här funkar det. Man börjar med att gå in, man kan börja med här, set up columns in the main sheet. Klick. Så säger den, här är kolumner som används på ett eller annat sätt av skriptet. Så den här ska inte vara med längre, bort med den. Delete. Så. Och som i tidigare versioner av Student Matrix så skriver man in namn och e-postadress till elever om man vill. Här kan vi ha Falk kan jag heta och sen har vi Lars för mina testelever. Johan.falk@rudbeck.se och lagli-s@edu.sollentuna.se. De är kopplade till Google-konton och det behövs om man vill kunna dela filer och sånt med hjälp av det här. Sen om du har det här helt blankt så blir du tvungen att gå in på settings här. Och så blir du tvungen att gå in på updating student sheets. Och spara grejer här så att man har sagt vilka färger som kommer att användas. Jag undrar om den här behöver sparas. Ja, det behöver det. Student Sheet Setup. Här kommer man välja vilket kalkylblad man har för att använda som mall för Student Matrix. Om man vill ha bedömningsmatriser och sånt här. Select File Template. Då får man upp en sån här trevlig liten browser. Och här kan vi ha till exempel matris med centralt innehåll för... Jada. Select. Så ska det dyka upp ett ID för den här. Sparar vi det. Och är man nyfiken på hur den ser ut. Så jag vill ladda om de här inställningarna. Så kan man följa den här länken. Så ser det ut så här. Det här är ett kalkylblad med två stycken flikar i. En egen bedömning, en betygsunderlag. Du kan ha kalkylblad som ser ut hur du vill. Alla flikar och sånt kommer finnas med när du kopierar upp det här för elever. Jag tänkte visa hur det går till i den här videon. I nästa video ska jag visa hur man kan hantera lite mappar och grejer för elever. Det kan också vara trevligt. Till skillnad från Student Matrix 2.någonting så finns inte alla actions man kan göra i en enda meny. Utan man väljer här istället. Run actions on students. Klick. Här finns ett antal actions man kan köra på sina elever. Och jag vill här create student sheets from matrix template. Klick. Och så vill jag köra på alla elever. Till skillnad från tidigare här så finns det tre knappar. Kör på alla, kör på dem jag valt redan eller välj och kör. Jag kör på alla den här gången. Här. Hur ska nya bladen så dyker upp massor med val. Det här är sånt jag vill snygga till så att man inte blir helt överväldigad av text som kommer. Student sheet for column 2. Och det här column 2 kommer bytas ut mot det som står. Så då blir det då Falk eller Lars eller så. Trevligt. Har man redan blad skapade så kan man välja att skriva om namnen för dem. Man kan välja att ta bort behörigheter som finns på befintliga blad och sedan skriva nya om man vill det. Man kan ge redigeringsmöjligheter för lärare om man lagt in e-postadresser för lärare under settings. Det struntar jag i här. Add student view permission. Det låter bra. Oops. Edit permission. Nej. Make student sheet public. Nej. Move student sheet to any folder specified in student folder ID column. Det låter jag bli just nu tror jag. Och sen kör jag okej. Okay. Då kommer den här tugga igenom eleverna. Tick. Och skriva in, skapa kopior för kopia av mallen för varje elev. Så har vi här då
Falk, det är jag då, eller vi tar Lars så slipper vi förvirringen. Har fått sig en kopia av den här mallen och den kan vi då redigera i förhand eller så kan vi göra redigeringar från Student Matrix. Om vi vill göra redigeringar från det här masterbladet så kan vi göra så här. Klick. Run actions on students. Och så finns det andra actions här. Update student sheets finns det en grupp som heter. Uppdatera färger, uppdatera innehåll. Så kan vi testa att uppdatera färger. Se den här. Uses current selection and push sheet to set colors in student sheets. Changes will be pushed to the tab false. Ah, okej. Mm. Det här går inte. Säger den här, du kan inte klicka på någon av här. För att det bladet vi har uppe just nu är inte kopplat till något blad i matrismallen som vi använder. Vi måste först markera vilka ändringar vi vill göra och sånt där. Det gör vi på det här viset. Nu ska vi se. Student Matrix Global Actions. Nu ska vi kopiera in ett blad från mallen. Och det här, nu, alltså, jag går igenom det här så kan du se lite grann hur det funkar. Det är väl ganska rörigt om man vill att det ska gå smidigare. Men en sak i taget. Här, Update Student Sheets. Add a sheet to push updates to student sheets. Den vill vi köra. Så dyker upp lite hjälptext. Det är jag glad för. Att det går att göra nu för tiden. Här. Då ska vi uppdatera någonting i, säg, betygsunderlag. Och det får heta uppdatering 20 december. Kör! Så, då får vi ett blad här som heter uppdatering 20 december. Och så har vi gjort några bedömningar eller någonting och tycker att här ska det bli grönt. Så jag sätter det som grönt. Här ska det bli gult, jag vet inte, någonting. Så kan jag markera ett område, en eller flera rutor. Så går jag in här igen, Student Actions. Då kan vi köra uppdatera färger. Sådär. Och då kan vi välja elever som vi ska köra på. Klick. Få upp två elever och vi kan markera vilka som vi ska uppdatera för. Klick. Och så kan vi dessutom sätta lite options här. Om jag har markerat ett stort område så kanske jag bara vill ändra de celler som har någon av de här signalfärgerna. Rött, gult, grönt, vitt är det som standard. I så fall kan jag markera den. Och jag kan också välja någonting här. Så säger jag minska, sänk inte färgen på någon cell. Utan bara höj. Om elever redan har visat att de klarar någonting så sänk inte det nu. Eller så här, höj ingenting. Vi ska bara sänka just nu. Om vi inte har bedömt någonting förut så ska vi inte sätta det här på gult. Men var det grönt innan så ska det ner till gult. Eller jag vet inte. Så här. Kan vi välja någonting. Och kör. Så. Ska vi kolla i betygsunderlaget hos Lars så ska det ha blivit uppdaterat här nu. Tada! Det fanns en liknande action vi kan köra för att ändra innehåll. Update content in student cells. Så kan vi då, undrar om det finns några options på den här. Det gör det nog. Ja, okej. Kan vi ersätta kommatecken med semikolon i formler. Det kan leda till fel. Av någon anledning blir det felkopierat. Jag tror det har med språkinställningar att göra. När man växlar mellan svenska och engelska kalkylblad och sånt där. Bort med den. Så kan vi pusha liksom, innehåll, det som står här i. Till flikar hos eleverna i deras kalkylblad. Så. Det kan man göra med Student Matrix 3 redan nu. Jag ska lägga till fler actions och grejer så småningom. En stor fördel med version 3 är att man kan lägga till nya actions som egna små plugins. Man kan göra dem i små egna filer och så småningom så ska man kunna gå in och köra, installera skript som liksom ger extra paket till Student Matrix för att hantera filer och för att skicka mail och såna här grejer. Men det kommer. Jag är jätteglad att det går att skriva som plugins nu för att det gör det ganska mycket lättare att underhålla och uppdatera saker. Så, i nästa video tänkte jag visa hur man kan göra för att hantera filer och mappar för elever. Det går nämligen att skapa mappar som man delar med eleverna och hantera så man kan skicka filer lite smidigare. Och sådär. Men det blir där. Vi ses i nästa video. Hej då!